I början av 90-talet så kommer ni väl ihåg att den här filmen Jurassic Park släpptes, som var speciell för att man för första gången då fick se såna här dinosaurier röra sig över savanner på ett mycket naturtroget sätt. Ja, precis. Tidigare hade man ju mest sett dinosaurier i skolböcker och eventuellt som någon slags uppblåsbar sån här grej man kan ha i en swimmingpool eller något sånt där. Och konsekvensen av de oerhörda framgångarna med Jurassic Park var ju att folk, fler människor än Steven Spielberg så att säga, försökte tjäna pengar på det här med dinosaurier. Och vad hände då? Jo, det har gått 15 år sedan filmen nu. Oerhört många tekniska och grafiska landvinningar har ju kommit. Så när vi nu beger oss mot Dinoland i Skåne så är ju förväntningarna ganska höga. Ja, och frågan är, lever det här Dinolandet upp till alla Spielberg-förväntningar? Är det Kenneth? Ja. Vad trevligt. Kenneth, Filip... kom ni därifrån? Ja, var det fel eller? Nej, men jag ser ju aldrig. Fredrik heter jag. Du, vad är det för dinosaurier vi kommer att kliva in i käften på här? En rex. Ja, det är en tyrannosaurus. Det är alltså rockstjärnan bland dinosaurier. Men det här är en käft. Ja, och det är entrén. Nu står vi då i någon slags torgmiljö man direkt möts av som besökare. Det är en servering här inne. Ja. Och här kan man köpa lite glass och lite kaffe. Och... ja. Här har vi några då. Det är de första som gick upp på land. Det här, det vi ser nu är ett viktigt skede i historien. Ja, det är det första. Det är från 350 miljoner år tillbaka i tiden. När vi kom kvastfeningarna. Kvastfeningarna. Här verkar vara ett spektakulärt. Det här är något du blir rädd för. Det är någon slags skada. Det här har du hittat på själv. Det här. Detta är klubbsvans. Klubbsoda tror jag skulle säga. Klubbsvans är detta. Our love is alive. And so we begin. Foolishly laying our hearts on the table. Stumbling in. Our love is a flame. Burning within. Now and then. Det här lilla tåget kan vi inte åka i, eller? Jo, vi ska med det. Det är tåget där det går i en sagoskog som liksom är sidan om. Skulle jag kunna få köra det där tåget? Jag gillar det här med det. Uppfinningsrikedom, det är en gammal Amazon-motor tydligen här. Det är ju fantastiskt. En tom virvelvind. Ja. Det är sagoskog detta. Det är vi sagoskogen. Ja, just det. Och sen har jag satt in mycket häxor och troll och sånt där i skogen. Så den får den lite mystisk. Häxor i skogen. Kenneth, är det ett personligt intresse för dig här eller är det business? Ja, lite bägge delar. Har du blivit rik på det här? Nej, det blir man inte. Fast det säger alla. Ja. Jag tror ändå att du kan sitta med på Milla här på kontot. Nej, inte nu. Det här var ju en liten variant. Den går vi med förbi. Vi behöver inte ta alla för det tar tid. Skäms du för vissa av de här? Nej då, inte en enda. Nej. Men gör du guidade turer? Ja, jag guidar turen. Ja. Kör du mycket här? Föreställ dig att det är en tidig morgon i maj. Det prasslar i löven. Är det mycket målande bilder? Eller? Nej, vi ska resa tillbaka 375 miljoner år i tiden. Jag brukar för det mesta ha barn. Ja. Och då får man inte vara för detaljerad. Han där ser ut som att han står upp och vill älska med sin partner bakifrån. Ja. Och det här är den största. Ja, nej, det är den som har det största huvudet. Ställ Hasse Ingemann som bredvid så man får en känsla av hur stort huvudet är. Ställ upp en creepsorganist bredvid en dinosaurie om man får en sån perspektiv. Ställ dig där alltså vid örat så man kan jämföra öga mot öga liksom. Han är en, alltså den här bildens tändsticksass. Ja. Man måste ändå, när man driver ett företag så tänker man, hur ska vi bli bättre hela tiden? Ja. Har du aldrig funderat på att göra liksom, ljud, de kan röra sig, skaffa någon sån liksom? Röra sig gör det inte. Och ljud, ja. Bakgrundsljud. Ja, här skulle man kunna ha bakgrundsljud. Ja. Ja. Men inget annat. Det är inte för oss, det är ett sjukt. Denna här nu kommer bockarna brusa och den är ju riktig. Ja, men Bruse stavas inte så, va? Ja, inte. Bruse står det ju. Är det Bruse med S? Nej, jag
sen har hattstugan här. Och vad är det som kommer här borta? Är det snövit där? Ja. Och de skjuter små dvärgar. Jag tror att du har liksom fraserat om allting. Det är istället för de sju dvärgarna. Så är det de sju små dvärgarna. Är det för att skydda mot att Walt Disney ska komma och... Nej, jag har inte tänkt på dem. Rödluvan och vargen. Där står en gammal creeps-organist. Levde för 375 miljoner år sedan. Att det är så länge sedan Oalaikid var populär. Det är ett tag sedan. Var de växtätande eller köttätande? Var de köttätande eller, vet du det, the creeps? Jag tror han är köttätande. Splittrades creeps före dinosaurierna försvann. Nu är det dags att gå vidare på listan. Man gillar ju Kenneth. Varför gillar man Kenneth till att börja med? Därför att han orkar driva Dinoland samtidigt som en värld för ungefär 20 år sedan har rusat förbi som ett snälltåg. Ja, det finns ju iPods, det finns Xbox, det finns 360 liksom, till och med. Ja, och det finns häftiga bilar, bra tv-apparater och nöjesfält som i princip tar en till månen. Ja. Dinoland tar den inte till månen. Nej. Han borde inte låtsas att ungdomarna eller ungarna som kommer hit ska tycka att det här är spännande. Det borde nästan bli någon slags... Sälja in det till skolor kanske. Marginellt roligare än en OR-lektion eller något sånt. Det kanske inte är någon dum slogan. Men han orkar och det ska han ha cred för. Absolut.